Får vi... Alltså, hårdsa vattnet nästa wave, va? Ja. Jag hjälper till. Poggers, jag bryr mig inte om du får dem eller inte. Bara gå loss. Nej! Om det där var intentional så är hon en legend. Ja, jag trodde han skulle komma! Baby! Bara, wait! Åh, oh, vänta, Shyvana! Oh my god! Ah, vi fick in Waven. Väldigt hey, nice, det var. Jag kommer med också, vi kan ta 3 nibs va? Was. Alltså, the damage is big. It's mega damage. Oh, alltså, baby! Han bara gör det! Jag missar varenda ult! Fram tills nu. Vänta, oj. Set går loss. Just take the turn. Alltså, de blir spolerdon. Det är legit getting spolerdon. Oj, spoler. Spoler fighting in minion wave. What is this? Oh my god. Oh, spoler. The outspace. We got the drag. By far bästa slutet på den här. Vad är det där för ull? Vad är det där? Den trycker i draken och den bara, vet du vad? I don't want to go there. Ja, Sion går bara loss. Det är open base, han inte ska bara göra så Sion. Ja. Han har det ju typ själv. Jag hakar bara på. Ja, med hans passive grej. Och han dodgea. Det är, alltså med hans passiv, då han har den. Nej, slå på Nexusen med passiven. Varför gick han för döda Kai'Sa istället för Nexus? Spårar det? Sad. Det är lugnt. Ni har Pantheon. I'ma show you how this shit is done. Jag behöver slå den en gång. 500, en 600 gång. HP, två gånger. Den 650 HP. 20 sekunden. Det känns som att det är någon som sitter där och typ... 800 HP! Når du fram? Det här blir svårare och svårare för varje... 900 HP, du måste gå nu. Blir det? Då står legit på det, bara så att du vet. Han hinner! Då står... Baby! Oh, en! En till, en till! Han gör det! Där får du ju all din orange essence ifrån. Det där är ward skins. Ward skins suger pung. Alla, det är så man formar orange essence. Man bara slänger alla. Nej! Alltså du är så dum i huvudet att det inte är sant! Nej. Oh my god! Alltså. Okej, boys, vi finna play som solo queue tonight. Det där gjorde ont att se på. Vi behöver inte comms. Allting är lugnt. Fuck. Nej, jag har 2 awards. Alltså, på riktigt, return to monkey. Det är full on. Offer har lyckats. Jag gillar den här hästen, den var cool. Nej men, alltså du, I'ma just leave this. Oh my fucking fit sauce. Accepta bara. Nej men alltså jag orkar inte, du disenchantade till en legendary skin för att crafta 3 stycken ward skins. Är det du proposar? Ska jag göra? Nej! Ja. Nej! Oj, vänta va? Jag tror man fick, oj. Du gjorde... Jag trodde man fick välja så här bara, vill du verkligen göra det eller inte? Oh eller my... Upps. Nej men nu har jag gamet på ö, så nu är det glada mina.
Alltså jag är typ jag är redan tiltad. Alltså jag är så sjukt galet tiltad. Jag är så alltså jag jag råkade. Det där är en lögnoffer. Nej, jag trodde man fick klicka så här, vill du verkligen göra det här, men det kom aldrig upp, den bara försvann. Är det någon som spelar djungel eller ska jag fortsätta med djungel? Jag kan spela djungel. Jag ghost cleansar ner midlane. Så när jag sitter där och pissar så browsar jag Instagram som man gör. Ja. Yeah. Och såg att NetOnNet har lagerrensning. Va? Så jag, så jag trycker in där. Jag har så fucking mycket pengar. Henrik, bjud är min sockerpappa. Jag kan vara din glukosfader. Ja! Vi får tjabbar, tjabbar, tjabbar. Jag tar den där. Och den här. Och den där. Som Rumble. Vi har honom. Okej, då tar jag bara hela hans. Jättegärna, mamma! Nej, nice. Spring. Nice. Va? För vadå? Va? För vadå? Offe! Nej. You got them. Och så tar vi... Gilla där. Spring! Double kill. Tower plating. Jag tror vi är så bra på vårdar. Jag tror jag aldrig har varit så här fed någonsin. Det är för att du är mig som aj. Yeah. Det är för att du är mig som känner topplig. Nej. Det är inte ens rättvist kompott. Lagiskt. Så här, tar du ut? Baby! Baby! No way! No way! What do you mean? Baby! Baby! Baby boop boop beep. Han ser jävla tiltad att kolla på. Det är jag med typ hörnes ände. Det kommer. Ja, execute. Nej, det kommer. Jag har execute. Equals the kill speed. Okej. Hehe. Jag gjorde det också. Vilken legend. Jag måste... Sen bara droppa en XD i all chat. Lamo. Faker, faker, playmaker.